det finns en sån himla tycka synd om stämpel inom synskadevärlden tycker jag. Eller utanför mot folk som ser dåligt. Som är helt ofattbar tycker jag. Ja, jag håller med. Och jag tror att det är lite det som gör att man inte uttrycker det och inte yttrar det liksom, utan man håller det för sig själv. För att man vill inte att folk ska tycka synd om en. Jag heter Vanessa och jag har en ögonsjukdom som heter LCA som gör att jag bara kan se ljus och mörker. Jag heter Olivia. Jag ser bara ljus och mörker på grund av att jag föddes för tidigt. Jag heter Wilmer och har en ögonsjukdom som heter LON, så jag ser ingenting rakt fram, men jag ser lite grann på sidorna. Tänk dig på den. Hur fick du din synnedsättning? Hur fick du din synnedsättning? Min ögonsjukdom då är ju genetisk, så jag föddes med den. Alltså mina föräldrar har båda en gen som då kan ge den här formen av synnedsättning, och sen när de fick mig så blev det liksom 2 av den genen helt enkelt. Så därför ser inte jag helt enkelt. Men de ser? Ja, precis, de ser precis som vanligt. Och jag har en lilla syster och hon kan se 100% liksom, helt fullt. Men visste man innan du föddes att de bar på den genen, eller blev det som en överraskning? Nej, alltså man visste inte det. Utan det upptäcktes typ på 2 månaders kontrollen, om jag inte minns fel, att jag inte riktigt fäste blicken och sådär. Och då började de fundera lite och så. Men Olivia, hur var det för dig? För mig så var det så att jag föddes för tidigt i vecka 29. Så att det var en hel del organ och sånt som inte var liksom utvecklade som de ska. Och en stor risk var då att näthinnan lossnar för att ögat inte riktigt är utvecklat. Och det hade gjort på båda ögonen. Men man lyckades rädda det ena så att jag ser ljus och mörker på höger öga. Och i vänster så har jag en protes. Men ljus och mörker, är det liksom att det är som är skuggor då? Eller kan du snarare uppleva att här inne är det ljust eller här inne är det mörkt? Mer som ett strålkastare som ger ett... Ja, mer att det är liksom... Det är antingen ljust eller så är det mörkt. Ja. Jag kan inte se skuggor eller något sånt. Jag kunde se färger när jag var liten. Ja. Men det kan jag inte göra längre. Och i det här ljuset så är det liksom ett konstant ljus. Ja. Inga kontraster? Liksom, nej, inte på det sättet. Alltså, om någon ställer sig framför typ solen eller det är ett träd, då kan jag kanske se det. Hur var det med klasskompisar och så då? Jag flyttade till Sverige när jag skulle börja 7:an. Och då hade jag dels synnedsättningen och dels att jag inte kunde svenska. Och jag hamnade i en väldigt, väldigt stökig klass. Och resultatet blev att jag var mobbad av nästan hela klassen. Högstadiet ut liksom? Nej, fram till ungefär 8:an. Det var min musiklärare som kom med mig till rektorn och bara, nu ska den här tjejen byta klass. För det här accepterar jag inte. Nej, alltså i stort sett. Jag älskar folk som går in sådär. Ja. Alltså, oavsett vad det gäller, när de ser att något är så här hemskt och så bara, nej, nu är det faktiskt bra. Nu räcker det liksom. Verkligen. Så att jag bytte klassen och då blev det bättre. Och det är för att jag fick en idé att ha som en introduktion av mig själv och min funktionsnedsättning och vem jag är. Och att jag är mer än synnedsättningen på typ en av de första dagarna. När jag hade kommit dit till den nya skolan. Så jag introducerar mig själv och så visar jag, tja, jag är den här tjejen, jag är blind, men det är liksom absolut ingen fara. Det funkade och jag fick väldigt många kompisar efter det. Men för mig har det varit ganska svårt att läsa av lite så här sociala signaler, hitta folk vart de är. Man kan inte riktigt söka ögonkontakt med samma sätt. Men jag tror också på det där, att vara öppen och ärlig med att det här är jag, den här funktionsnedsättningen har jag, liksom, den här hjälpen kanske jag behöver, men samtidigt det är inte hela min personlighet. Ja, men för jag till exempel, jag är ju född seende tills jag var 16 ungefär. Jag jobbade på restaurang och så kom jag hem och så hade jag lagt mig i min fåtölj och längst bort i mitt rum så hade jag en bas hängandes på väggen.
Och då var det bara från en dag till en annan att jag inte såg. Jag såg inte den längre. Och så åkte vi iväg på massa utredningar under ett halvår. Och sen av en slump fick man reda på vad det var för ögonsjukdom. För det är jag och typ 100 till som har i Sverige. Och då sa de att det kan bli värre på andra ögat. Och då skulle jag få en synskada liksom. Och det fick jag också en vecka senare. Och så blev det jättedåligt jättefort. Så bara på några veckor så började jag se superdåligt. Och sen under 2 år så blev det successivt sämre. Så att nu ser jag ju ingenting rakt fram och en synskärpa på 2% på sidorna. Så att det är som att det fejdar in från sidorna till en suddig fläck som totalt är helt borta. Som är ganska ljus liksom. Men alltså, hur var det att förlora synen liksom, vad sa du, det var 16, alltså det är ju mitt i liksom så här, alltså tonåren egentligen. Och att då förlora synen, det måste ju varit väldigt jobbigt. Alltså jag föddes ju bara med min synnedsättning så att jag vet ju ingenting annat. Ja, precis. Nej, det var fan helt fruktansvärt. Alltså jag sa inte till någon vad som hände. Jag isolerade mig liksom inte. Jag gick till skolan och så. Jag umgicks med mina kompisar utanför skolan, men i skolan där liksom allting bara krackelerade. Som att lärarna fick reda på det, men lärarna hjälpte inte till med någonting. Som att det såg ut som att jag såg, i och med att jag har ett sånt kroppsspråk, i och med att jag är född så. Ungefär några veckor kände jag mitt liv är över, för jag har skatat sedan jag var liten. Jag minns himla tydligt när jag åkte till skateparken på det jullovet och missade på ett trick som jag borde klara, och jag missade bara för att jag såg dåligt. Och då kom jag ihåg att jag gick och satte mig på bänken och så grät jag en skvätt och så åkte jag hem. Och så var det så här, jag kommer aldrig kunna åka skate på det. Och jag har skatat varenda dag sedan jag var 9. Det är liksom det enda jag har gjort. Och jag pluggade musik också och läste massa noter. Och då är det så här, vad händer nu då? Kan jag inte lira heller? Men i depressionen så var det också någon slags känsla av att så här, fan, det här ska väl gå ändå liksom. Så att även när jag började skata igen och blev duktig igen och det gick jättebra, jag spelade trummor så jag är inte jätteberoende av noter, så var det ändå det här, vad är det som sker liksom? Alltså Olivia, har du känt så någon gång? Att det typ så här, nej men jag vet inte, att du varit ledsen över att du inte kan se eller så? Det är klart att någon gång har man ju känt det, att man inte, att det inte duger. Eller att man önskar att man kunde göra något annat. Man önskar att man såg. Känner du att du kan yttra det då när du känner så? Egentligen inte. För det kanske verkligen känna igen att så här, jag har ändå kommit över hela den här traumat av att gå från seende till synskadad och kan prata väldigt öppet om det, men jag känner att det enda jag inte är liksom tillåten att säga är att jag saknar att se. Och det är inte gentemot andra människor, jag tror att det är gentemot folk i min omgivning, att då blir det så himla lätt att de lägger huvudet på sned och tycker synd om en. Men även fast det är en totalt rimlig grej att känna att om man är född synskadad, men det är klart jag också vill se, eller som jag, att det är klart jag också vill se igen. Känner du att det blir annorlunda bemött än seende? Det finns en sån himla tycka synd om Ja, det gör det. stämpel inom synskadevärlden tycker jag. Eller utanför, mot folk som ser dåligt. Som är helt ofattbar tycker jag. Jag håller med, och jag tror att det är lite det som gör att man inte uttrycker det och inte yttrar det liksom, utan man håller det för sig själv. För att man vill inte att folk ska tycka synd om en. Nej. Man vill inte, om man går till någon och säger liksom hur man känner. Ja. När man får en sån här dålig dag. Man vill inte få det här svaret, vad du är synd om dig och stackare och liksom så här. För att så här, det hjälper inte, det gör saken värre. Ja, men exakt. Ja, man kan ju vara liksom, vad ska man säga, det är ju inte så bra heller att bara så här, skärp dig. Men liksom, man kan ju vara empatisk liksom, utan att bara, det är jättesynd om dig. För jag håller med er båda, alltså, det är väldigt så. Framförallt, kanske bara mina fördomar, jag vet inte, men många äldre är ju så här, men gud, hur klarar du ditt liv liksom? Och det är så här, alltså det är som vem som helst. Alltså det är inte så annorlunda som folk tror egentligen. Nej, alltså det där gör mig helt galen, för att det tog ganska lång tid för mig att liksom börja våga fråga folk om hjälp. Men vad är problemet? Jag har ju bara sagt, vart är den här chokladen jag vill ha? Ge mig bara den liksom. Ja, Exakt. Det blir fel hela tiden. Det är det ens liv går ut på, att det blir fel. Och att man ska lösa de problemen. Så här, men vart är det här glaset, eller vart är min färdtjänst, eller vad det nu kan vara liksom. Ja, precis.
jag försöker tänka okej, jag ska lösa situationen, jag ska också hålla lugnet. Om det dessutom kommer in någon som inte är lugn, som kanske egentligen inte vet så mycket eller inte vet hur de ska lösa liksom, situationen. Då blir det en extra stress. Jaha, jag måste lugna ner den här människan och jag måste lösa situationen. Men att folk liksom projicerar sin rädsla för att se dåligt på en själv så att de tycker synd om en. Det är jag är väldigt provocerad utav det alltså. Nej, men alltså, jag tror att både jag och Olivia använder ju vit käpp mycket. Och det visar ju för omgivningen. Folk blir snarare tvärtom och liksom är så här, men liksom, gud, ska jag hjälpa dig? Behöver du hjälp? Än att liksom bara, nej, men du klarar väl det här själv. Det är det som är så himla spännande. För jag har varit ledsagare en del, inte i yrket utan till en kompis som en äldre man som inte ser någonting, som kör käpp. Och när han kommer in i en butik och ber om hjälp, då springer de runt som vesslor och plockar exakt allting han vill ha. Så de är jättegulliga. Alltså det finns ganska mycket, men jag åker just nu runt till exempel på visningar, lägenhetsvisningar. Och där blir jag bemött väldigt ofta med, jaha, klarar du av att bo själv? Klarar du av att laga mat? Har du någon assistent som kommer till dig 24 timmar om dygnet? För vi kanske inte vill släppa fram dig att vara hyresgäst om inte du har någon assistent. Och det är sånt där som gör till exempel att man blir misstrodd. Men har de sagt det? Ja. Men alltså förlåt, men det där är diskriminering. Faktiskt. Om de bara säger nej, alltså du får inte hyra den här lägenheten för att vi inte tror du kommer klara av det här. Ja. Men det kommer flera olika situationer. Alltså jag vet inte, man går ut på krogen och blir så här, jaha, kan du med synnedsättningens vara här ute? Alltså liksom, och det, så här. Ja, för den personen som sa det där idiotiska till dig om att du borde ha en assistent för att få bo där, den personen går väl säkert hem sen och lyssnar på Ray Charles eller Stevie Wonder och tycker så här, de här är så otroligt coola för att de är helt blinda, och visste du, han spelar alla instrument själv och tycker att det är jättehäftigt, men sen bemöter de folk som har synnedsättning på ett väldigt inhumant sätt ute i världen sen. Ja. Hur är det att söka jobb som synnedsatt? Det glömmer jag aldrig första gången jag skulle söka sommarjobb. Jag var 15 tror jag. Och jag var väldigt tydlig i mitt mejl med att så här, jag har endast en synnedsättning. Det betyder inte att det är något fel på mina ben eller på mitt intellekt eller på någonting, utan det är bara mina ögon som inte fungerar. Hon var sådär, nej, alltså du har uttryckt ett alldeles för stort hjälpbehov i med ledsagning och sådär, och att du kanske inte hittar överallt så bra, så liksom, det finns tyvärr ingenting. Jag har varit så himla tagen och bara, men vad? Det där är diskriminering. Det var så jävla konstigt. Ja. Så min pappa ringde upp och var lite så här, men så där kan du inte säga. Liksom. Det är klart att man nästan ska kunna jobba på sommaren. Liksom. Och då var hon så här, jag ska kolla. Och så gjorde hon det, och så ringde hon upp och bara, vi har hittat en arbetsplats som kan ta emot henne här. Och det blev jättebra liksom. Och jag behövde ju inte, alltså mina kollegor fick hjälpa till lite grann och så. Men det blev bra för dig under ja, det sommaren. blev ju bra. Ja, absolut. Ja, men jag till exempel är utbildad bagare på ett ganska fint eller ganska prestigefyllt bageri, och sen stängde det ner, och då skulle jag söka vidare som bagare över sommaren. Men då gick jag till andra bagerier som också var bra liksom, men som inte hade samma status som det stället, så de visste ju så här, men här är en bagare från det stället, det är en duktig bagare. Men bara för att jag såg dåligt så var det bara så här, nej men då kommer det inte här fungera. Och så var det på i alla fall 2 ställen i innerstan, vilket jag tyckte var helt ofattbart, i och med att jag är både sympatisk och gör ett bra jobb liksom. Men jag tycker att varje vår så kommer, det spelar ingen roll hur bra man börjar må psykiskt, varje vår kommer den här ångestvågen ändå. Vad ska jag jobba med i sommar? Jag kan inte ta ett extra jobb, jag kan inte bara ta som alla mina polare gör, eller de som har semester liksom. Det är skit alltså. Du då, Olivia, vad söker du för jobb? Jag söker mest så här administrationsjobb just nu. Eller försäljare. Det är ju verkligen saker där det går att lösa ju. Ja, men exakt. Administrativt, då är det ju du som vet bäst vad som funkar för dig med dina hjälpmedel ju. Precis. Ja, men exakt. Men det är ofta som man inte ens tänker på att fråga mig liksom, okej, hur kan vi lösa det här? Utan då blir det bara, nej men du får inte det här, det blir lätt så. Ja, men alltså, det är helt sjukt alltså, hur det liksom, man kan bli.
Jag håller på att skriva CV just nu faktiskt, eftersom jag gärna vill söka liksom deltids/helgjobb. Och jag kommer inte skriva att jag har en synnedsättning, för det känns som att folk kommer bara direkt och bara nej och bara kasta ansökan liksom. Ja, jag har aldrig någonsin sagt på en arbetsintervju eller skrivit i ett CV att jag ser dåligt. Nej. Jag brukar, men i alla fall vid 2-3 tillfällen så har jag varit på intervju, fått jobbet och sen har jag sagt jag ser det väldigt dåligt och det är det här det kommer innebära, men det kommer lösa sig. Och det har ju blivit bemött lite olika, men just det som vi pratade om tidigare med att folk har så förutfattad mening om om du skriver att du är synnedsatt och jag skriver att jag är synnedsatt, så har vi två helt olika, vi har ju två helt olika situationer du och jag, Vanessa. Men de kommer bara tänka det här de kommer bara ge upp alltså. Ja, de kommer ge upp. Ja, du då, Olivia? Jag har faktiskt gjort ett experiment där jag skrev i mitt CV att jag hade en synnedsättning. Jag hade inte ett enda napp på intervju. Oh my god. Alltså. Inte ett enda. Jag tog bort det och så fick jag intervjuer. Men sen kommer vi till intervju och där går inte i mitt fall att dölja det längre. Nej. Just det. Utan man kommer bara så långt. Ja. Och det är där man blir så ifrågasatt. Jag känner att du blir ifrågasatt rent verbalt under intervjun, eller märker du bara att det är någon slags stämning av att nu betar vi bara av det här, sen hör vi aldrig av oss igen? Både och. Hur kan det vara verbalt? Det känns helt gränslöst. Ja, det är helt Nej, men någon kan vara så här, ja men du är ju blind. Hur ska du klara av det här jobbet, tänkte du? Du skulle liksom, inte, det du skulle händer inte såna här söka frågor. jobbet om du inte kände att du kunde liksom utföra arbetet. Nej, Ju. eller hur? Precis. Jag tycker det är så jävla fascinerande i med det att det råder en sån himla ett klimat i samhället där inkludering är så otroligt hett, och framförallt stora företag verkligen vill skylta med att vi jobbar aktivt med inkludering. Men sen när det väl kommer till kritan så är det ganska obehagligt och att man helst bara vill försöka få det gjort liksom. Hur är det att dejta med en synnedsättning kanske? Nej men jag har inte dejtat direkt så, men jag har ju en kille och han har ju också en synnedsättning. Och alltså vi träffades egentligen genom gemensamma vänner liksom, så jag har inte aktivt dejtat. Men vi var ganska lika i sättet. Jag är ganska liksom, emotionell som person. Det var han också. Med honom så gick det inte alls på liksom, utseende och sådär. Utan det var bara personlighet egentligen. Och det har ju hållit bra. Det med. liksom. Men Wilmer, har du haft några erfarenheter till exempel eller så? Ja, alltså jag har dejtat lite grann. Eller nu har jag en flickvän, men innan det, och vi träffades ganska naturligt, om man ska kalla det för. Det var inte via någon regelrätt dejt så. Men det jag kan sakna, eller har saknat i alla fall, inte nu, är det här när man ses ute, liksom bara att kunna se varandra, att behöva ge upp den här känslan av att jag kommer inte kunna se någon på andra sidan baren till exempel, eller på den vägen liksom. Så det blir ju jätteknepigt, men då det är ju också bara, man kan ju också bara gå runt och kolla nära, men det är ju, man får ju passa sig så att det kan bli väldigt obehagligt då. Man måste gå nära hela tiden. Ja. Hur är det för dig, Olivia? Eller vad Jag har liksom inte dejtat supermycket. För att jag har känt mig ganska osäker kring att dejta. Och det har just att göra med... Jag känner att så här, jag vill inte att fördomarna tar över dejten. Det ska ändå vara mysigt. Man ska ändå lära känna varandra. Det ska ändå vara liksom nice, och man ska flirta och grejer. Och känna in kemin. Så att jag har egentligen inte dejtat så jättemycket. För att jag har själv inte vågat. Och då har jag väl någonstans accepterat att så här, men det är lugnt att vara singel, eller det går bra, eller typ så här, jag behöver ingen typ, för att så här, jag har bara inte vetat hur jag ska ta tag i det. Nej. Men om du skulle våga, då hade du velat göra det? Ja, Ja. absolut. Men alltså det jag tänker lite att så här, om man kommer till en dejt och, så här, och så börjar någon fråga så här, alltså det är självklart att man får fråga. Jag uppskattar verkligen när folk är liksom nyfikna, men som du säger, fördomarna ska ju inte ta över. Om någon börjar ha värsta frågestunden med en, alltså då är det ju inte rätt riktigt. Alltså om en synnedsättning bara, då är det ju liksom fel så. Men jag förstår din oro 100%. Ja, för jag tänker att så här, egentligen tycker jag inte det är fel att fråga.
Jag vill inte att folk som lyssnar och tittar på det här ska tro att liksom, men gud, nu ska jag inte fråga. För alltså, det Nej, det är inte det är så. hemskt. Alltså, för nej, alltså, för det är verkligen inte det vi menar. Liksom, utan, Det är totala motsatsen till vad som menas ju. Ja, alltså folk får precis. fråga och folk ska fråga. Exakt, det är jätteviktigt. Ja. Men det ska inte heller bli liksom att alltså, det bara handlar om en synnedsättning. En dejt går ju ut på att lära känna en hel person. Liksom, och det är viktigt att komma ihåg att det inte är hela identiteten. Men det är också liksom. det är starkt att du säger att du inte vågar. Det är ett steg på Ja, vägen det är ju. jättebra. Att börja våga är ju att du säger det ju. Det är tycker jag är precis modigt av det. Ja. Alltså, hur är det för er? Tänker ni liksom mycket på utseende och så? Alltså, jag kan tänka mig att Wilma, kanske du tänker på det mer. Eftersom du har sett innan. Ja, men ja liksom, det är ju verkligen ljugigt om jag sa nej. Så, Ja. ja. ja, men liksom, hur stor roll spelar det för er? Det är ändå ganska, för det har hon frågat några gånger, att, för jag ser ju inte henne precis så som mina kompisar ser henne. Jag har ju någon slags bild av hur hon ser ut, men även, jag ser ju hur hon ser ut när jag är, hennes ansikte när vi är jättenära varandra. Men man vet ju själv, jag vet ju i alla fall själv att om jag kollar mig själv jättenära i spegeln så kan jag ju se lite sned ut. Men jag ser ju inte ut så på 3 meters håll. Man får ju en övergripande blick. Och det har jag ju inte. Så jag börjar ju tänka på helt andra grejer liksom. Mer liksom kroppsmönster och kroppsspråk och så tycker jag är intressant. Men jag fattar. Hur är det för dig, Olivia? Jag tror inte det spelar så jättestor roll. Jag vet inte, jag går på rösten om jag typ gillar den eller Ja, hur det röst gör känns. Alltså jättemycket. viben allmänt kring den här personen. Alltså känns det liksom tryggt och bra och nice. Då är det liksom, ja då kanske vi klickar. Ja, men det gör man ju absolut. Alltså, så här, för mig är absolut inte så här utseendet viktigt i första hand eller vad man ska säga. Men alltså, det är klart man tänker på det. Vad önskar du att folk skulle förstå? Jag vill att folk ska förstå att ser man dåligt så blir det fel. Och det är inget konstigt att det blir fel. Och att ni behöver liksom inte oroa er eller bry er om mig då på ett annat sätt än vad ni skulle göra med någon annan. Jag har liksom ett jag är funktionsnedsatt. Jag kommer behöva lite extra hjälp. Men bara därför behöver ni liksom inte agera som att det är helt bisarrt det som sker. Liksom. Om jag gör mig förstådd överhuvudtaget. Det är liksom det enda jag önskar folk kunna förstå. Att fan slappna av. Framförallt slappna av. Ni behöver liksom inte oroa er för att jag ska snubbla eller att jag ska gå in i en vägg. Snubbla så snubbla, det är inte hela världen. Saker och ting blir fel. Ja, men exakt. Så här, man kommer inte dö om man snubblar. Nej, Även om man gör det. absolut Så här, inte. alltså, det gör ju alla. Alla Ja, gör exakt. det. Så Ja, det är liksom... Nej, men precis. Alltså, jag håller med er två jättemycket. En sak, alltså, om jag också skulle utgå från mig själv. Alla har ju inte det här problemet, men jag tror att många med en synnedsättning upplever det här. Det är hur extremt jävla trött man kan bli av att inte se. Alltså det är helt sjukt för att hjärnan, även om man liksom... Jag tror det är liksom, oavsett om man har fötts liksom med sin synnedsättning eller om man har fått den senare, så använder man hjärnan på ett helt annat sätt. Man lyssnar mycket, man alltså känner efter, man känner av stämningar, man liksom, jag i alla fall försöker ofta rikta liksom huvudet mot den jag pratar med, liksom hänga med i vad som händer. Till exempel om man är social med många samtidigt så ska man liksom, okej, var det den här personen, var det den personen, och ska man liksom försöka få någon slags bild av världen liksom, utan ögonen. Liksom. Jag vet ju inte hur det är när man ser. Och jag har ju, alltså, det har påverkat mig så pass mycket så att jag har blivit utbränd flera gånger. När man förklarar det här för folk så är de så här, ja men självklart att det tar mycket energi och sådär. Men jag tror inte att det är det spontana man tänker på när man säger ordet synskada eller synnedsättning. Att så här, liksom, men jag tycker att det är något som fler skulle liksom veta om. Jag kan så relatera till det där. Jag känner lite samma sak. Dels i liksom sociala sammanhang. Även om jag gillar att vara liksom pratig och gillar att vara bland folk och känner att jag behöver vara bland folk för att må bra, så har jag samtidigt det här att jag behöver stunder där jag liksom är själv. Men också till exempel tillkommer det, okej, men jag behöver hitta till tunnelbanan eller på tunnelbanan. Och där önskar jag att man hade fattat att man faktiskt kan bli utbränd av sin funktionsnedsättning.
man får beröm för att man tar typ 4 steg framåt. Ja, verkligen. Alltså går liksom på en plan yta bara helt normalt liksom. Men det man faktiskt egentligen, om man ska ge något slags beröm, så är det ju för hur mycket myndigheter man måste hantera hela tiden. Det här med ansökningar som sagt till olika saker. Och när man liksom så här, ja, men ju äldre man blir desto fler saker blir det. Och det kan vara väldigt, väldigt tungt liksom. Nu ska vi svara på era följarfrågor. Hur ser det ut i hjärnan när man tänker? När jag drömmer till exempel så brukar jag drömma att jag ser. Och en dröm kan vara... Halva drömmen kan jag se och halva drömmen kan jag inte se. Och det kan skifta på 1 sekund. Och ibland så ser jag ingenting i drömmarna. Men jag skulle säga att jag tänker lite mer i ord och liksom att... Ja, eller kanske att man... Men om man typ så här tänker tillbaka på en plats eller någonting, så tänker man lite mer så här hur det kändes där. Och typ så här... Ja, men bara hur det var liksom. Inte så här hur saker såg ut. Nej, men jag håller med, jag tänker jättemycket bilder. Men jag tänker nog i fragment. Och i skuggor snarare än regelrätta bilder till exempel av en person. Då tänker jag bara på den liksom gesten som den gör eller så. Jag ser dåligt i tankarna. När man minns tillbaka till något ställe eller någon person eller någonting, kanske man kommer ihåg det intrycket man har av dem eller det som liksom det starkaste minnet av den personen. Eller man tänker på deras röst eller man tänker liksom Ja, typ men så. exakt. Alltså, jag håller med. så jag tror inte jag ser i bilder riktigt heller. Jag drömmer däremot i bilder. På något sätt. Det är som att hjärnan liksom kommer på något sätt och fyller i. Ja, vad spännande, för det gör inte jag. Alltså ibland har jag drömt att jag så här exakt vet vart jag ska gå och sånt. Men aldrig att jag actually kan se. Liksom. Det har aldrig hänt. Eller att det, liksom, alltså, att det verkligen är en bild. Alltså så. Det är mer att jag är på en plats. Alltså det här är en jätteintressant fråga tycker jag. Om du hade kunnat se, hade du valt det. Men just det här med att kunna liksom röra sig och gå ut och röra sig själv skulle jag jättegärna vilja kunna göra. Liksom. Men ja, jag vet inte om jag skulle vilja gå från 0 till 100 liksom, på en sekund. Liksom. Men ja, så att se lite grann. Liksom. Ja, eller liksom, möjligtvis kanske 100% liksom, om någon skulle säga att det skulle gå. Eller vad man ska säga. Wilmer, skulle du vilja få tillbaka synen? Ja, men för mig blir om jag skulle säga att jag vill ha tillbaka min syn så hade det nog tyckt på att jag inte har accepterat att jag har börjat se dåligt. Men det är väl klart att jag kan önska ibland att jag såg, men jag skulle nog inte säga att jag önskar att jag får tillbaka synen, för att få den här sjukdomen också gett mig väldigt mycket. Alltså jag hade nog inte utvecklats så som jag gjort, alltså rent personlighetsmässigt, om jag inte hade fått den här sjukdomen, med liksom hur jag ser på saker och ting och hur jag beter mig och så. Så jag känner mig ganska tillfreds. Jag tycker, det är klart att så här, jag tänker ibland i vissa situationer, som när man söker jobb, att så här, jag hade velat se liksom. Men egentligen generellt på det stora hela hade jag inte velat se. För det känns som att jag skulle förlora mig själv i det. Det är jätteintressant, vi alla säger ju nej. Men jag tror att de flesta som skulle fråga frågan skulle nog tro att man skulle säga ja. Ja, nej men precis. Nej, men alltså, Så varför skulle man inte vilja ha tillbaka synen? Nej men exakt. Nej men alltså det är ju svårt det där. Jag fattar liksom att... Alltså jag fattar hur det är att kunna att inte kunna föreställa sig hur det är att förlora ett sinne. Alltså jag skulle aldrig kunna tänka mig att bli döv till exempel. Alltså jag förstår inte hur det skulle se ut. Är det svårt att lita på andra när man inte ser? Ja, jag tycker nej. Jag håller med, men jag skulle säga att det beror på, för jag tror inte det är synnedsättningen i sig som styr, alltså som är en faktor om man litar på någon eller inte. Men det är klart att så här, om man ska söka hjälp eller fråga om hjälp så behöver man känna in stämningen lite. Speciellt som ung kvinna, man är kanske ute på kvällen eller något sånt. Då behöver man ju tänka på att liksom, så att det inte går snett. Nej. För det finns de som kan se det som en möjlighet till att göra några konstigheter. Ja. Om jag hade, men precis som du sa, om jag hade känt att jag inte kunde lita någon på grund av att jag såg dåligt i stundtals, så hade ju det tytt på bristande karaktär hos den personen snarare än att det var... Då hade du kunnat lita på den personen överhuvudtaget ju. För det finns ju så många olika steg i det där. Då får man ju bara se till att omge sig av människor som man bara litar på överhuvudtaget ju. Nej men precis. Nej men alltså jag håller med. Jag är också så här, litar
på de flesta ändå. Tror på att de flesta vill väl liksom. Även om världen ser ut lite som den gör. Sen får man ju, alltså det här är ett sidospår, men att alltså personer med olika funktionsnedsättningar är ju liksom en riskgrupp för att utsättas för våld på olika sätt eftersom man är i beroendeställning. Men jag skulle också säga att jag litar på de flesta liksom. Bryr du dig om ditt utseende? Ja, jag bryr mig jättemycket om mitt utseende. Jag är jättefåfäng. Och jag bryr mig mycket mer nu än vad jag gjorde tidigare. Alltså när jag såg. Eftersom att jag inte alltid kan se i liksom skyltfönster eller i busspeglar eller så jag ser ut. Så är jag väldigt mån om att jag alltid ska vara nöjd. Och pillar väldigt mycket med mitt hår och så bland annat. Och fixar mina kläder och så. Nej, men jag kan ändå fatta den stressen faktiskt. Olivia, du då? Jag kan då säga att så här, ja, jag bryr mig om mitt utseende. För att så här, även om jag inte kan se andra så har jag den här oron att ändå så här, men jag vill känna mig trygg i mig själv och liksom confident. Ja. Och känner man sig bra i liksom sitt utseende och hur man ser ut och sådär, så blir man ju mer självsäker. Ja, nej, men jag håller med. Jag bryr mig också väldigt mycket om mitt utseende. Mest för min egen skull, men också för andras skull. Nej, men, alltså, till exempel i början av högstadiet så lärde jag mig att sminka mig helt själv i princip. Sen måste man ju alltid dubbelkolla och sådär med någon. Eller, alltså, jag gjorde inte det så mycket då, men nu när jag sminkar mig väldigt sällan så måste jag typ det för att man tappar bort lite, alltså man glömmer bort hur man ska göra. Jag är också väldigt modeintresserad och sådär och tycker om att kolla på kläder och sånt och läsa liksom beskrivningar av olika plagg och sådär och verkligen så här, men leva mig in i det där. Och jag vet inte riktigt varför egentligen. Alltså så här, det är bara någonting jag tycker är väldigt roligt och ja, men det är också så här, precis som Olivia sa, det här med självförtroende liksom. Man får mycket större konfidens om man känner sig fin liksom. Alltså jag tycker det är jätteviktigt. Personligen tycker jag att jag har varit jag ska inte säga att jag var skeptisk till er, men jag var skeptisk innan att vara med, eller att prata i det här samtalet för att jag vet inte, jag tycker i regel tycker jag när jag träffar folk som ser dåligt så kan det bli lite självömkande och lite att man bara sitter och gnäller istället för att försöka peppa varandra eller liksom bara visa på att det funkar. Men jag tycker här har det ju varit totalt tvärtom. Det tyckte jag var väldigt skönt faktiskt. Att ni hade en så himla skön inställning. Ja, men tack detsamma. Alltså, jag tycker också det har varit väldigt roligt. Jag är väldigt van vid att prata om min synnedsättning liksom, med alla möjliga folk. Men jag tycker ändå det här har varit väldigt roligt. Och liksom, ja, det känns kul att få dela med sig av ens egna upplevelser och lyssna på andras upplevelser av saker och ting. Bara för att man har en synnedsättning så är inte alla precis likadana. Nej. Liksom, och då blir det så givande att snacka om de här skillnaderna. Så att det var jättenice. Ja, precis. Det var väldigt ärligt liksom. Verkligen. Väldigt ärligt samtal. Ja. Nej, jag håller med.